Jag visste inte så mycket om det alls innan jag träffade er. Alltså, testar man den bara och märker att det funkar, då blir man intresserad. Helt plötsligt kan jag hjälpa mina kunder med saker som jag aldrig kunde göra innan. Alla hittills gillar ju det för att de känner direkt att de mår bättre. Mm. Det är inte alltid de mår känner efter ett pass. Pass bara, nu mår jag bättre. Det kan snarare vara tvärtom. Men maskinen känner de direkt att ah, men det här kändes bra, eller du får liksom ett kvitto direkt att du är på rätt väg.